Slime. Slime. Och idag kan jag bara filma i 10 minuter. 10 minuter, ja. Sen ska jag iväg. Eller jag ska till min gammel farmor. Jag tror hon lever. Kolla mitt snor. Nej, jag hämtade här från den här boken. Slime. Och så det första som jag kan visa är grönt. Jag oh, jävlar vad de skriker. Alltså jag får inte svära. Hör ni? Men så ska vi skära i det och hålla på med det bara. Jag vet vilken jag spaghetti. Ha det på kniven och ha balansen. Så ser du ut som en liten snokaroke. Nej, inte en. Typ massor. Ja. Nej. Och ni som vill köpa det här slimet, det finns att köpa på en app i alla fall. www.skl. Jag länkar där nere, så. Nu ska vi skära i det. Skära. Sen batteri så att jag måste skynda mig. Ja, i alla fall, det här var det gröna slimet. Det gröna. Så här ser det ut. Och nu ska vi sätta på med det blåa. Det är ju samma slime som det gröna, bara det är blått. Och det som jag tycker är snyggast av allt, det är blått för det ser ut som diamanter.
man typ gör det här till en diamant så skulle jag säga att det är en riktig. Om man inte fick röra på den och att den inte skulle varit så här slimig. Jag försöker att ta ut det gröna så att ni vet vad jag gör. Jag vet inte, jag får göra så här i min hand. Har ju mycket vett på. Kolla. Och kolla, breakdance! Breakdance! Hej! Oj, sen. Den trillar. Dun, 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 dun. Nu ska vi börja skära i denna. Alla hör olika. Här. Och så får jag ihop dig till en klump. Nej, då kommer det jävligt mycket. Men jag får inte svara. Kolla! Tycker ni verkligen inte att det ser ut som en diamant? Förlåt att jag svär. Och nu, om jag svär en gång till i den här vloggen, så får alla mina fans alla tre slime. Jag får inte svära nu. Så, det här var det gröna. Det blåa. Så jag behövde pausa för att jag har bara en minut, några sekunder kvar. För att jag kan bara filma i 10, eller jag kan filma i en halvtimme egentligen. Men jag ska till en strand typ idag, så jag måste skynda mig. Ni kan få kolla. Så här det här ser ut. Och det är det här faktiskt det sista slimet. Så här ser den ut. Ja, och det var allt för den här videon. Så hej då!